vet inte riktigt. Inget av det här betyder ja. Det är faktiskt så att allt annat än ett ja betyder nej. Även om man inte säger just det ordet. Ingen får röra vid någon annan om du inte har sagt ja. Det kallas för samtycke. Det betyder att du tycker det är okej. Och att den som frågat förstår att det är okej. Kan man få en kram? Men du behöver inte säga ja. Inte ens när den som frågar vill vara snäll. Till exempel mammas jobbkompis. Kom, jag får också en kram. En liten kram, va? Stopp! Min kram! Hej. Det är så viktiga saker att det finns regler för hur man ska göra. Vi kan kalla det kroppsregler. Du bestämmer över din kropp, särskilt dina privata områden. Om en vuxen, till exempel dina föräldrar eller en doktor, behöver röra dig på ett privat område, så ska de förklara vad de gör och varför. Ingen får göra någon annan illa. Alltså nypas, dra i håret, hota, slå eller hålla i hårt. Du bestämmer vad som känns bra och inte bra. Alltså, ingen får röra vid din kropp på ett sätt som du inte vill. Ingen får fota eller filma privata delar på din kropp. Inte ens med mobilen. Om du vill ta på eller krama en kompis, måste du veta att det är okej. Det är det som kallas för samtycke. Att veta att ni tycker och vill samma sak. Om någon bryter mot kroppsreglerna är det jätteviktigt att du berättar det för någon. Helst en vuxen. Och kom ihåg, allt annat än ett ja betyder nej.